The Jinx. Hej, hej och välkomna ska ni ha till Natt på vår kanal. Jajamän. Åh, oh, det är så härligt. Hallå, hallå. Tycker det är trevligt med natt faktiskt. Ja, det tycker jag är trevligt. Är det någon som vet vad det är för dag idag? Ja, det är tisdag. Det är tisdag. På tisdag. Det är alltid underbart med tisdagar. Vi tycker om tisdagar här på kanalen. Tisdagar bara för de har klarat av måndagen. Men tisdagen är fan värre. Måndagen är inte så trevlig. Nej, men tisdagen är värre för det är fortfarande lika långt i helgen. Nej, det är lika långt. Nej, men nästan. Ja, nästan. Jag ligger också. Oj, vad mörkt det blev. Vad är min säng då? Vad har ni gjort av den nu då? Jag har inte gjort av din säng någonstans. Det är inte mitt fel att du snurrar bort med din säng. Din säng en gång. Är den borta? Ja, den är borta. Men jag gör så här. Jag ska göra en ny. Gör du en ny och så tar jag förbereder för extreme crafting här. Gör det. Berätta vad vi ska göra. Hittar ni receptet eller? För jag hittar den inte där i Nothing of Items. Nej, jag hittar den på internet. Men inte i Nothing of Items. Jag hittar den också på internet. På internet hittar man mycket. På flashbacken. Internet. Nej, det funkar inte. Gör inte det? Det gör inte det, nej. Nej, för vi kör ju den ju. Titan. Ja, det är garanterat den där dire crafting table. Men alltså... Med det, den som man gör på Awakened Core. Är det så illa? Jag tror det. Crafting... Är... Oj, jag får ta en liten paus här för det. Det är någon som slår på rutan här. Ja, så är det tillbaka igen. Jaha. Ja. Postgubben. Jaha. Postgubben. Han slår alltid in rutan varje gång han ska knacka och lämna post eller någonting. Brevlåda? Nej, men det var paket. Jaha. Det låter som min gamla brevbärare när jag var liten. Då kom han alltid på fredagar med Kalanka. Så öppnar han brevlådan så ropar han: nu kommer Kalanka! Och sen ramlar han ner. Fy fan! Han var så riktig creep. Han stannade till alla barn och var jätteglad mot dem och sånt där. Ja. Ja, det låter trevligt. Ja. Nu kan vi sova. Quantum Entropy Accelerator. Vad var det vi använde den till? Nu har vi lagt oss. Jag har lagt mig med det. Oh, jag ligger i mitten. Oh. Vad hette den, sa du? Quantum? Jag fick massa bra skit här. Jaha. Kan du bara sova lutbagsen? Ja, precis i lutbagsen. Lutbagsen. Jag hade bag opening här. Jag fick... Åh, herregud. Men tror... Den här... Better du kan ju berätta first. Vad vi har på händerna också ifall folk undrar vad det är. Vi har boxningshandskar man kunde här uppe så finns det en liten oj. Gud, de är så läckra. Men du, det är ju sån här bar på mining speedringen. Ja, där. Är det? Ja. Ja, det fast är det. Den vad heter det var inte så dyr att göra. Nej, but still. Yeah. Jag fick någon sorts hammare här. Flux infused hammer. Okej. Okay. Boom. Okay. Hör du det där? Nej. Hör du? Hur aktiverar du den? Vänta. Med V. V? Ja. Ah. Ja, det är en sån där som man laddar. Nu ser jag ju vad det är. Det är en hammare. Den där är hyfsat dyr. I alla fall i det här packet. Jag har också en sån. What? Ja. Jag har ingen hammare. Åh jäklar, ja, men, oh, wow, vad snabb det var. Vänta, den byter. Det blir inte sand. Nej, men det är en hammare. Ja, det blir en sån hammare. Det blir dust. Ja, det blir dust, kolla nu. Jag trodde det var en sån här hugga mina 3x3 hammare. Men kan vi inte smälta ner det här och göra eller siva ner dem? Jo, det går att göra. Jo. Fast jag tror det går fortare att mina faktiskt. Det tror nog jag med. Ja, fast vi bor ju i en öken just nu. Ja, det är sant. Det är sant, mannen. Vi har hur mycket broder. Sand som helst, va? Ja, jo. Förvisso. Det blev ingen crafting table, eller? Ja, vi hittade inte den. Det är topp tier i... Nej. I Draconium. Tror du att det är dire crafting, eller? Ja, det tror jag. Och fy... Kan det vara det? Är det? Den där är ju så här 300 timmar innan vi kan få tag på. Den är jättelångt väg. Och det var bara för att göra en kista. Åh, oh, herregud. Vi måste ha 16 stjärnor. Mm. Men du, och det är drakhjärtan. Det är inte den här compressed? Nej. Triple compressed liksom? Nej, du kan ju göra den. För jag kan aldrig någonsin tänka mig att det är på vad gör den får vi se. För att den ligger... Den
Dyer är i rätt mod. Nämligen. Vad jobbigt liv det blev nu. Det bästa hade varit ifall vi kan kanske få en sån i en lootbag. Rewardbag. Jag menar, vi fick ju kistan. Det är ju inte helt otroligt att vi får en sån workbench. Du menar så, ja. Nej, det är faktiskt inte helt otroligt, nej. Men... Så att det kanske är questboken som... Men om jag gör så här då. Om jag claimar lite... Ja. Vi ska se hur mycket utrymme jag har. Så, om jag claimar massor med grejer i den här boken. För jag hade ju 24... Jag har kört allting, så gör det du. Nej, det finns... Den ser ut precis som en vanlig... Crafting table. Gör den där? Den compressed. Ja, gud vad tråkigt. Vad gör du med den där då? Ingenting eller? Ja, men det är samma mod det också. Jo, men kolla här. Kolla nu. Bam. Där har du en vanlig. Ja, du menar där att det är samma. Och där har du en double compressed. De gör samma saker. Jag kan ju bara... Oj! Vad tråkigt. Ah. Jag fick en zombie-generator by the way. En zombie-generator? Ja. Consumes nutrient distillation to generate power. Den vill ha zombies för att göra ström. Förmodligen så vill den ha zombiekött. Ska vi testa lägga i zombiekött? Har du zombiekött? Jag tror, nej, det här är flytande. Det här är aha. Ju, den vill ha någonting flytande. Åh, vad det... Men du, här. Vad heter det? Nutrients? Ja... Men jag gör nog så här att jag fortsätter med questboken, för det här modpacket är sjukt jobbigt alltså. Du ska lägga in ett huvud och... Ett huvud? En svamp eller en nederwort eller någonting i en vat. I en vat? Ja, och sen vatten, då får du nutrient distillation. Har jag menar du? Okay. Det verkar väldigt billigt. Så ja, hörni. Du gör en vat. Vad är det, Jinx? Den är också billig. Varsågod. Du kan göra den om du vill. Tack. Softis. Oj, jäklar, jag fick ett kök till. Fick du ett kök till? Softis. Ja. Vart är du? Hej, stan. Gamle man. Oj, det bara spruta grejer här, om softies. Dig. Oh, wow, long range viadukt. De är ju dyra väl? Ja. Det är fullt med grejer där. Här fick jag också en hammare. Fick du det? Då tar man väl lite. Ja. Nice. Oj, fortune cookie. Fortune cookies. De där rören är jättekul ju. De kan man klippa rör. I väl. Rörande. Roligt. Är det inte de du kan ja, klippa? Ja. Det är det. Long range linking viadukt. Nu ska vi se. Nu tar jag en fortune cookie här. Your future lasts until allt är fyra. Gör det? Kolla här. Det är ingen som lyssnar på. Kolla nu. Jo, Saftis, kolla. Nej. Kolla på det brödet som jag lagt ut där. Nej. Men Jings, kolla du då. Ja, jag tittar. Giv i chatten. Oh, yeah! Your future last until allt är fyra. Jag hörde när du sa det, Saftis. Så stod det i min fortune-kaka. Mm. Vad trevligt. Fortune. Nice. Oh, tjänstkuben är ju sådana nej. Med ju. Jag fick något annat också. En generator här. Okej. Okay. Jag fick en platt lampa och fyra hissar. Eller 10 platta lampor och fyra hissar. Vad är det här? Bam. Det gjorde jag. Ja, kan vi ha better till våra... furnace. Oh, vad är detta? Nej, det är med EU. Ah! Släng ju den. Vart behöver vi en platt lampa? Här kanske. Oh, jag lägger den här ful den var. Behöver vi verkligen ett kök till? Jaha. Du, Quantum Entropy Accelerator då? Det är lätt dyrt. Den var inte så dyrt. 2800 EMC. Nej, men... Det var dyrt för det. Åh, fan. Equipped Amulet Slot Presbyter Bubbles Menu. Bubble. Nej. Vad sa jag att du skulle göra? Jag skulle fortsätta med questboken, så var det. Lite aktivitet här nu, grabs. Oh! Ja, kolla. Jag håller på att plantera ut lampor. World Interaction Upgrade. Yeah. Transfer Node. Oh. World... Interaction upgrade. En sån ska jag göra. Ja. Mycket bra. Tack så. Men jag har så jäkla mycket skit på mig. Jag borde ha en papperskorg. Kan man inte göra en papperskorg? Jo. Bin. Trash can. Aha, okej. Okay. Transfer för liquid så fick jag. Trash can. Ja, så. Nice. Oj. Stone, cobblestone och chest. Nu ska jag slänga massa skit som jag har. Do it.
Ja, det gör du faktiskt rätt i, det tycker jag. Visst är det så? Vad gör djur? Vojne. Vad gick ni in på för quest? Ja. Jag gick in på något konstigt. Manalens. 10-25. Vad sa du? Cringe jinx kan vi ta på det till. Du, trashcan var ju en quest. Du, a block advanced bin fick jag softies. Trash bin. Nej, a block used to store large quantities of single type of item. Det kan vi ha till alla våra diamanter. Diamanter. Varför är det inte block under den kistan där? Det vet man inte. Det har det varit, tror jag. Det är lite... Lite orelevant. Vad var det där för... Iron. Det är Essence Brick 2.0. Är det? Iron. Essence Brick. Har vi? Serri, ingen Iron. Jo. Det måste vi la ha. Vi har så jävla roligt system på våra saker nu. Jo, ja. Vad fan är Elementium? Ingen aning. Är det Botania? Jag tror att det är bra skit. För det är en quest här. Åh nej, far och tratten. Mor. Det är far och Botania. Mor. Ja, det tänker jag inte ens. Roligt. Roligt. Jag tänker inte ta i den. Nej. Eller Elementium, jag känner igen det. Ja, det var Botania. World upgrade. Jag vet inte vilken jag ska ta. Lapis lazuli. Jag kan göra furnace upgrades. Gör det. Har vi lapis? Ja. Det tror jag. Jag fick innan jag faktiskt. Kanske. Vi hade lite lapis. Jäklar vilken tid det tar. Transfer node ska jag göra nu. Ja. Yes. Transfer node. Vad är det där? Så har jag. Du lät som någons morfar eller någonting. Ja, jag är ju nästan morfar. Ja, jo. Åldersmässigt. Ja, det är du faktiskt. Ja, åldersmässigt i alla fall. Stone slab och redstone. Vi skulle behöva ha en liten träodling här. Träodling? Jag tror du skulle ha sagostund. Det är väldigt långt till. Träodling har vi la. Har vi la? Nej. Det har vi la inte. Det har vi la, gubbar. Nej, det har vi inte. Det har vi inte, nej. Vart har du den? Har du gömt den? Nej, det är lite oklart. Jag vet ju funken vad jag ska ha för någonting, men... Får jag placera ut en tjänstkub? Nej, för fan. Du, vi har ju gjort utrymme för det. Har vi? Ja, fast, vänta. Du berättar att det var, eller? Det är i Last Millennium. Men, innan du går in där... Och när du ska gå tillbaka så kommer du hamna i spån. Jo, det vet jag. Just det. Så du vet det, för det är en bra bit att knalla tillbaka igen. Nej, jag ska inte... Visste du det? Va? Visste du det? Det visste jag. Jaha. Och varför har jag inte sagt inte något? Ja, precis. Oj, that lag då. Oh yeah. Jag måste ha curl här i alla de här grejerna. Nej, fan, ser vi av den? Storage upgrade. Storage. Zombie generator, vad gör den? Ja, det gick vi igenom förut. Just det. Japp. Just det. Sorry. Men jag vill ju veta vad jag gör med de här. Ja, det vill du, ja. Det vill jag. Så gör vi en sån liten rackare. Behöver vi mer av en sån där liten rackare? Har vi någon? Nej, den hade vi faktiskt inte. Trolls. Bubbles. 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 Men varför är det... En. Sten. Redstone. Den vill vi ha. Så. Nu då. Glas. Nej, men vad är det här? Du fick upp lite glas där. Ja, det fick jag. Där fanns det lite glas. Ta nu det där. Nu har jag gjort klart en quest här. Fan, jag är nöjd med mig själv. Det är du. Svar ja. Sten och sånt där. Bam. Iron to gold chest upgrade.
Oh! Iron. Vi har så här hjärtan förresten. Vi har 4 kvartar och en halving. 4 kvartar och en halving. Det är ju fest ju. Hur combinar de i inventoryt? Eller och så rätar man upp den eller? Nej, du bara högerklickar på den. Har vi någon iron chest du kan uppgradera till en guld chest? Boop. You added 1 to your total life. You have 6 remaining. Bra där. Har ni sett mina fina öron? Kattöron? Ja. Ja. De är fina. Jag har massa sådana där. Åh, tier 3 chance pendant. Ligger den? Vart lägger man den? Hopp. Säkert där uppe också. Nej, det var inte där. Boop. Men... Nice där. Success. Great success. Great success. En wrench fick jag inte riktigt vad vi ska göra till. Ja, det behöver man säkert ha till någonting. Boop. Vart lägger man den här? Oklart. Det är ju med ju. Det skulle vara i inventoryt. Vad hade man wand till? Jag fick en wand här. Det var att sätta ut saker, va? Mikkel sätta ut block. En diamant wand. Building wand, eller? Åh, herregud, vad fick du? Nej, berätta. Ja, vad fick 12 stycken growth pulsors. Oh! Alltså, vet du? Så dyra. Ja, 1 miljon EMC styck. Ja. Åh, jag behöver... Essence brick fick jag. Ja. Pyrotium dust, block av peridot, netherbrick, diamantugn och en energetic alloy gear. Alltså bara. Typ för att göra en hell furnace. Åh herregud. Ja, men du, den har ju, kollade jag ju på sist gången. Den var ju svindyr. Oh. Den är nu i boken här. Och göra. Det är den, ja. Det är den. Den var svindyr, var därför jag inte gjorde den. Ja. Varför? Fas, var du skräms? Jag ramlade ner. Åh, jäklar. Det skriker, människa. Jag tog ingen skada i alla fall, det var ju bra. Hur långt ramlade du egentligen? Ja, bra bit. Dog du då? Nej. Nej, men jag hade ju mina fötter på. Jaha. Du, sån där, var det parachute det hette det där? Para. Ja, det var det. Para. Fett med para, bror. Ja, du para. Nej, det var fel fallskärm. Oh! Varför kan jag inte... Mål ska man ju ha. Varför kan jag inte sätta mer på growth-pulsen? Det kanske inte går att sätta för många på raken. Har vi... Då händer ingenting, eller? Nej, det går inte att sätta ut den. Vart är du? Ah, jag är här nere. Ja, vart fan är det då? Vid ravinen, eller? Funkar det? Det är här i ravinen. Vart är den då? In the ravine. Jag kramp i tummen. Ah! Men skit i det, jag får inte satt ut dem ändå. Det hjälper liksom. Nej, men jag skulle ju hjälpa dig. Hade inte vi ju någon järn, eller? Oklart. Ja, i ugnen finns det en hel hög med järn. Jag går in i ifer. Ifer. Vad ska du där inne göra? Leta efter gravitite nu när jag vet vart jag ska leta. Vilken? För det har de skrivit i kommentarerna åt dig. Ja. Vilken jäkla ugn. Ja, men... Ifer motherfucking ugnen. Nej, här är ingen järn. Oh. Menar du inne i huset? Du vet den där lilla ugnen som vi använder för att smälta saker här. Den här. Den här lilla ugnen. Jinx! Ja! Här! Ja, okej. Okay. Vi har ju bara en stor smältugn. Jäkla. Det andra är bara små furnaces ju. Okej. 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 Jag blir så ledsen. Jinx påminner lite om en av de här hemma faktiskt. Det gör han, ja. En av dina unga, eller så du? Ja, den ungen för övrigt försökte spola ner en morgonrock igår. Han ville ha den längre. Ja, men herregud. Ja, han påminner om Jinx. Ja. Jajamän. Furnace upgrade. Jaha, det var de där 2 rackarna jag fick förut. Coolt. Ja, jag gjorde 2 till furnace upgrades. Jag la in i compressed kistan där. Du kanske har användning för dem i någon ugn. Kompresskistan ska vi se här. Color upgrade, ja. Nice. Nej, ja, det var storage upgrade och något mer. Furnace upgrade kanske. Bam! Color upgrade vet jag inte om vi behöver något någonting. Nej. Det är väl, nej. Jag det vet är inte. Upgrade package står det. Ja, just det. Och storage upgrade.
Jajamän, jag ska se ifall det går att lägga in den i. Kan ni sova? Så det blir dag här i Ifer. Ja, jag ligger ner. Det gick inte. Oj, Pete. Ja, kan sova. Ja. Okej. Okay. Det är väldigt mörkt här. Det är det, ja. Ja. Är du under längst ner nu, eller? Jag är i ditt ansikte. Åh, oh, det gillar du. Ja. Nu ska vi se om man kan stoppa in mer än... Nu ska vi se om det går att stoppa in mer än... om det är någon sorts... Japp! Nu testar vi. Och... Boom, boom! Det här gick inte, okej. Okay. Vad är det? Jag ska öppna en bok eller två här. Eller vad säger jag, en bag. Bag. Reward bag. Har vi en ender pearls? Jag vet inte. Oh, jäkla. Jag behöver tre. Tre stycken. Ja. Men så inte gör det här. Åh, herregud. Basic och good. Nu har vi öppnat en basic. Då fick jag en revolver drum. Okej. Finns det finns det pistoler? Pistolar? Ja, uppenbarligen. Vilka nollar? Ja. Jag fick en revolver drum. Coolt. Vad är det för mod? Extended mag. Immersive engineering. Aha. I see. Tycker du om? Ja. Jag fick en engineering's workbench också. Den här? Okej. Okay. Jag vet inte om man ska med den till. Det gör inget. Jag lägger den där så länge. Ja. Vad är det här för någonting? Oh. Giant compact. Aj! Vad var det där? Det hittade jag en gravitite. Gravitite. Den flög upp i taket här. Det är bait mina. Oh, titta! Vad ska du med gravitite göra? Det är i en quest. Aha! Behöver whip fem it stycken enhanced. Kom ut, whip it. Nice. Vad är det nu? Kom ut! Kom ut. Du flyger. Ja! Flyger han? Jag hade en sån där grej också en gång i tiden. Vad var det för någonting? Han håller i någonting. Jag hittade det i kistan där inne. Ja. En bright gold staff of Hermes. Testa den, Så går du upp där uppe. Kolla! Nej, jag är inte bitter. Man måste hålla in i skift och så måste man hålla i den. Så kan man snika i luften. Jaha, det är en sån där. Men hur tusan flög du upp då? Mellanslag eller? Nej, men du håller ju i den, sa jag ju. Ja. Och sen snikar du. Jo, men och sen du hoppar du bara när du snikar. Du åker precis uppåt ju. Jo, men jag hoppar ju. Jaha, okej. Okay. Jag snikar ju i luften liksom. Oh, nice. Det är sådana där man hittar i den där grejen. Jag tror det var en sån jag höll en gång så skrev folk. Men du måste ju snika i luften och hålla i den. Ja. Något i samma stil. Ja, den här nu ska vi tredje gången gilt. Nu ska vi försöka se ifall vi kan göra en quest. Om ni bara låter mig göra den. Jo, det har jag gjort ett par stycken. Men det är någon som skriker så här. Kolla, kolla, kom ut och kolla. Kolla, kom ut och kolla, kolla här. Ja, men förlåt då. Nej, det är ingen fan. Kolla vad jag kan. Kolla hur jag var liten. Ja, då gjorde jag det. Automatisk siv. Vad fan, det har vi gjort en gång. Det jag var liten, då gjorde en automatisk siv. Ja, men, min mamma heter Siv. Ja, men gjorde vi inte Siv en gång? Jo. Automatiskt. Ja. Nej. Wow! Vad fan är det? Softies? Ja. Vad gjorde du nu? Jag är det var jag! Vad fan gjorde du? Jag skulle in i kistan. Heller. Fan. Har du satt ut en tjänstkub? En... Åh, jävlar! Shit! Vad gör ni? Ja, men jinx! På riktigt. Ja, din vad händer? Påse! Det var en giant tjänstkub. Har du satt ut den? En compact giant tjänstkub. Det var inte meningen. Jag skulle öppna... Men fan håller i en sån? Jag trodde det var glas, för fan, det var ju blåa! Kan man... Vi flyttar. Vi flyttar. Kan jag få öppna den? Nej! Jo, men kan jag inte bara få öppna lite grann på sidan? Nej! Bara en liten tejpbit. Det ska komma en video på min kanal imorgon också. Men... Vi kan få något jättefint för den ju. Och det lär det inte göra om du öppnar den där. Akta dig, Whippy. Jo, det vet jag. Det vet ju faktiskt inte du. Det vet faktiskt jag. Låt bli den där. Ta kvinnor och barn och flytta. Vad gör du?
Vad? Jag bara minar bort allting här. Döda han, Jinx. Döda han. Nej, döda inte. Jag minar bort allting här. Vi måste flytta så jag tar bort huset. Du bainbar. Jag ska ta med huset. Du tar med dig huset. Det var det jävligaste. Du ska se hur det ser ut här. Det här ser ut som en påse skit alltså. Ja, det, är den 3x3 den här jävla... Det här är helt... Sluta! Det här är helt sjukt ju. Jinx, var du tvungen att sätta ut den i vår lilla by? Det var inte meningen! Vet du vad vi kan göra? Vi behöver faktiskt inte flytta. Om vi minar bort allting runt omkring så bygger vi in den i obsidian. Ja, men tror du det räcker då? Ja, det tror jag. Då, ja, det gör vi. Då bara vi inte liksom. Det är sant. För det räcker ju nog med att en creeper kommer nära så den sprängs så öppnas den åt, gissar jag på. Är det så? Jag gissar på det. Jag är osäker, men det här är ju helt sjukt. Åh, Jinxy Poo! Ja, det gör det. Man kanske skulle fundera på en riktig bas då? Ja. Ja, det är så, kanske dags nu. För om vi funderar på det, vi letar på något ställe, vi flyttar... Skulle vi inte kunna öppna den här sen då? Långt bort. Då kan vi öppna den, ja, precis. Ja, men alltså, bror! Men då ska vi flytta långt. Men tänk om vi öppnar den så får vi 3 lappras av den. Lappras? Lappis. Lappis. Nej, det kan jag inte tänka mig. Inte nej. Av en 3x3. Oh, men den, det är den... de här... Har ni sett bilderna folk har tweetat? Ja. Precis, det är ju fast, de där. Fast är det de? Är inte de där man, de är runda då? För de är ju totalt livsfarliga. Där är ju en säng ju, det är ju min säng där uppe ju. Ja, jag vet inte vad ni gör där faktiskt. Varför har ni satt den där? Varför har du satt den jag, där? Jag sover aldrig på övervåningen. Jag sover aldrig, så det är inte jag som har gjort. Herregud, nu vart det kaos här. Nu skets det totalt. Det skulle jag... Nu är jag här. Vad gör du nu? Oj! Varför vart det väg? Alltså Jinx! Kan vi banna Jinx från hans alltså, egen alltså för fuck's sake! Oj. Mainminar du precis bort vägen? Kolla och ner husen. Och alla husen, ja. Oj. Det här var inte så fint. Oh. Ja, men seriöst. Hörrni, jag har 4 elevators på mig. Fucking, vet du vad? Det är tur att inte han är med som på... Var det bara jag som hörde en ja, var det tur att han är med på våran Let's Play server, kan jag med det? Åh, fy fan! Kan man vainmina där, eller? Aj, som tur är. Oj, det är huset med! Weep it. Ja. Öppna. Öppna vad? Men det ska ju bli en video på din kanal imorgon. Ja, öppna du. Oj! Kolla! Nej, stå inte där. För det är väl inga bra grejer. Nej, det är bara portions. Jag måste ha mat! Jag fick fire resistance. Jäklar! Det är random effects! Nej, jag kommer dö! Nej, akta! Spring! Jag har ett halvt hjärta kvar! Ät! Ja, men hungern är fjol. Är den klar nu, eller? Nu är den färdig. Ja, men det var inte så farlig. Nej, det var inte så farlig faktiskt. Whippet bygger upp huset igen, eller? Alltså, Jinx gjorde mer skada än vad Chanskuben gjorde. Ja, det är helt absurt alltså. Det är helt galet. Det ser ut som att det har sprängt här. Tumma upp för total destruction. Åh, herregud. Jag vill ha öråd. Jag vill också ha ett öråd. Kan man få ölråd? Ölråd. Här har någon dött. Här ligger ett huvud. Är det inte jag? Det var jag som slängde ut det där huvudet. Aha, I give you head, så att säga. Så, du får sätta på trädet. Men, det får jag. Men jag du, jag ja, tror jag vi avslutar nu. Dagen här idag. Och så du är osynlig ses vi imorgon på din... Jag har massa skit på mig. Invisible, water breathing, fire resistance speed. Och så hade jag en poison effekt ut. Aha. Poison. Oj. Potion. Men gott folk! Jag dör. Ja, herregud. Vi ses imorgon helt enkelt. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och rösta här i kommentarerna på... Ja, ni får rösta på vad ni vill helt enkelt. Ha det bra! Hej då! Hej då! Hallå.